Kristoffer Claesson ligger något bakom Frick. Och det gör han. Och gör det väldigt bra, söker mycket yta, vill ha det på fötter. Vilket gör att han och Frick får ett bra samspel. Frick kommer emot. Där ute på kanten nummer 12, Daniel Björkqvist. Jersic. Lundevall. Jersic emellan. Björkqvist. Jersic. Jersin, skickligt, Jersic, Jersin. Holmberg. Jersin, Holmberg. Jersin, mer defensiv idag än offensiv. Löser det också. Jersin. Ja, Örebro spelar utmärkt i den där sin Lundqvist på vänsterkanten. Och Jersin är där igen. Ja, de måste ha vinstläge i Örebro. Nu gäller det att ta löpningar. Fyra, fem spelare nu på offensiv planhalva. Gersic till Jersin. Som kan bryta in i planen. Kalle Holmberg! Och Elgård räddar till hörna för Svensson väljer att slå den här avgörande. De flyttar upp Adam Lundqvist högt. Klarar att bryta den. Och då bryter de omställning och så får de det här läget. Som på bollen. Lyfter den ut mot Jersin. Björnqvist har med sig. Bra boll. Slagsida åt ena hållet och gäller att slå ut dem på andra sidan. Ja, vilka lägen det är nu för Örebro att kontra in ett 2-0 mål. Jersin. Jersic tillbaka mot Jersin. Han är snabbare än höger. Två örebroare in i straffområdet. En utav dem, Kalle Holmberg, har lång tid på sig. Ja, Björnqvist. Jersin. Borde pekar ut mot Holmberg. Men örebroare ligger kvar in i straffområdet. Finns med och hjälper till den gången också. Jersin. Det där är någonting som man kan göra ännu mer. Håll med. Om man Persson. Borde. Jersin. Ja, det är så snyggt! Det är så snyggt! Det kommer passa in nu. På ett till slag. In. Löpning. Ovan Persson löper in. Det gör att de måste få. Jersin. Som förtjänar beröm för sin insats. Ja, både han och Björnqvist tycker jag är en väldigt bra match. Så visar Kersic också att han är en bollvinnare. Jersin har med sig Björnqvist. Jersin. Två uppställning. Det är Claesson som går ut på vänsterkanten. Fast går ganska centralt. Prodell, Lasse Nilsson. Jersin. Lundqvist. Och Jersin. Han har sagt ett väldigt trött Claesson här på laget. Jörnqvist. Nummer två örebroare dit. Claesson därefter. Och de är fortsatt kompakta. Tätt in till varandra. Jersin ut mot Holmberg. Tillbaka till Jersin. Ja, det är så läckert. Ja, det är väldigt många i Örebro. Jag satt och stod och funderade här bara vem man ska berömma i Örebro. Men det är så många spelare i laget Örebro idag. Så det är...